Yrkesstatus är väldigt komplext. De yrken som ofta tillskrivs hög status, de kännetecknas av att de har lång utbildning, höga löner och motsvarande då låg status, att man har mindre utbildning och låga löner. Men det finns också andra faktorer som är lite svårare att mäta som kan påverka vilken status ett yrke har. Och det är till exempel ansvar och inflytande. Inflytande kan ju vara inflytande över den politiska dagordningen till exempel. Ansvar kan handla om att man har ansvar över pengar eller budget eller en stor personalstyrka. Och det kan ge hög status, men ansvar över 20 barn på ett dagis, det slags ansvar har ju inte samma effekt. När man intervjuar människor om yrkesstatus så kan de resonera med att det är olika saker som ger status beroende på vilket yrke det är. Så att om man tittar på läkare, professor, advokat till exempel, så kan människor resonera att läkare får hög status för att de har ansvar över liv och död. Och en professor kan få hög status för att den har lång utbildning och ofta förmodas vara smart. Hur yrken rangordnas i status är väldigt stabilt. Det ser nästan likadant ut över tid, mellan länder och inom länder. Det viktiga med att undersöka yrkesstatus, det är ju för att lära känna och kunna se de strukturer som finns i samhället, som vi alla orienterar oss efter.